Visste du att det är allemansrätten som gör så att vi alla är välkomna ut i naturen? Jo, så är det. Det är den som gör så att du bland annat får tälta, rida och bada. Den är grundlagsskyddad, men allemansrätten är inte en lag i sig. Däremot finns lagar runt den som sätter gränser för vad som är tillåtet. Därför kan det ibland vara svårt att säga exakt vad man får göra och inte. Men i grunden handlar det om att du ska visa hänsyn för naturen och människorna runt dig. Allemansrätten fungerar om vi alla tar ansvar för att bedöma om det vi gör är okej. Hur avgör du det? Genom att läsa landskapet och bedöma situationen du är i. Vissa aktiviteter som man får göra enligt allemansrätten kan på känsliga marker eller i stor omfattning göra skada eller störa. Då är det inte okej. I vissa områden kan det också finnas särskilda regler. Vi kikar på några exempel. Låt oss först titta på hur det är vid odlad mark och hagar. Här är det vackert och det finns mycket spännande att titta på. Tänk på att visa hänsyn till den som äger åkrarna, till det som växer och till alla djur såklart. Vad fint. Här kan du ha en picknick. App, app. Glöm inte att stänga grinden. Oj, titta där borta. Visst är de söta? Ja, men det är viktigt att visa hänsyn mot dem. Och alla andra djur. Och städa alltid undan efter dig. Så djuren inte råkar äta ditt skräp och skadar sig. Nu tar vi en titt på hur det är på fjället. I Sverige kan vi njuta av en fantastisk fjällvärld året om. Det är bra att komma förberedd. Till exempel ha kollat vädret, om du får elda och ha med karta och kompass. Här är naturen känslig på många ställen. Så följ stigar och leder och gå på spångar där det är vått för att undvika slitage och skador. Och du får inte störa renen. Nu skulle det vara mysigt att grilla. Har du kollat upp om du får elda här? Vad bra. Kom ihåg att inte elda på klippor och stenar. Glöm bara inte att ta med dig ditt skräp och städa upp och släck elden ordentligt när du är klar. Nu ska vi kika på hur det är vid vattnet. Allemansrätten gäller på vatten också. Du får till exempel bada vid stränder, åka båt nästan överallt och vindsurfa. Och det finns inget förbud mot att bada eller förtöja vid bryggor som ligger utanför en tomt ett kort tag, om du inte stör. Ska du stanna länge? Nej, men då går det bra. Men var rädd om bryggan. Oj då. Du får inte hindra en ägare från att använda sin brygga. Tack för lånet! Nu ska vi till sist kika på hur det är i skogen. Sverige är till stor del täckt av skog och många älskar att vara ute i skogen för att till exempel plocka svamp och bär eller rida. Tänk på att skogen är hem för många olika djur och att det finns en ägare som brukar skogen. Var schysst att visa hänsyn mot andra genom att ta bort spillning från vägen. Vilken fin dag att rida i skogen. Ser marken bra ut? Då kan du rida vidare. Fråga markägaren om lov om du vill rida regelbundet i samma område. Allemansrätten är en sedvana som gör naturen öppen för oss alla. Om vi alla respekterar den så kan vi fortsätta att njuta av vår vackra natur och rätten till vår allemansrätt. På vår webb hittar du mer information. Vi ses i naturen!